Ihar, Frans Sverige, vem är här just nu? Från och ge Kristina Höfli Larsson. Från och ge Ingrid Botten Andersson. Frans Sverige, Elsa Adams. Från och ge Helle Lundersson. Från och ge Signe Våge Kristensen. Och från och ge Tuva Kjortland. Som före vann, efterfyllt där av nummer 50, Helle Lindesson. Och så har vi Kristina Holmby Larsson uppe på den tredje placeringen, men Vendela Rosenklubb rätt bak där igen. Genama Andersvingen, Diana Sittingborg från Helsinki, Finland. Och den som ligger framme, Helle Lindesson, rätt bak där. Och så är det då Kristina Holmby Larsson som har knepen med tredje plassen utifrån andra svingen där så. I tätten, in och tar Hitzel i sin tredje inledande runda till Finland, BMX Helsinki, Diana Sinnikvikov. Och då är vi igång.